Hallå, det är Bettan. Kommer du sen på en cykeltur? Fit for beach 2010, som man säger då. Och tjena, jag Bettan. Har jag sett att du pratar med det här med? Måste man komma ut med det? Men så jävla förbannad på honom. Och tjena, det är jag Bettan. Har jag jobbat helst, jag ska vara på solsemester. Har köpt riktigt snygga solglasögon här. Och kolla här. Och riktigt sexiga. Måste imponera på bossen, vet du. Ja, och jag tycker jag har förtjänt det. Att åka på solsemester, ja. Ja. Och tjena, du har fixat mig då. Jag ska få dejt med bossen då. Ja. Ja, vad fin klänning jag var med. Man måste ju ta hand om sig själv. Annars så lämnar ju grabbarna. Ja. Och tjena, det är jag och Bettan.